Tjena, det är Arta, välkomna till veckans seed, episod 3. Den här veckans seed heter Du ser. Och jag har sett det på många sidor, det var en som kommenterade det. Och, så jag vet inte vem som är först med den. Okej, så först spanar man bredvid typ en ö. Av någon anledning spanar jag i vatten. Och om man tar sig över till en annan ö så finns en village där. Det är inget speciellt med den. Det fanns tyvärr ingen blacksmith. Men om sen tar sig ännu längre ut i havet så kommer det speciella med den här sidan. Det är en stronghold-portal typ i vattenytan. Jag har aldrig hört talas om sånt där förut. Förrän nu då. Och jag har aldrig sett någon sånt förut, så det här är riktigt rare. Jag tror inte det finns någon annan sid som har det här. Det finns säkert det, men jag har inte hört talas om någon annan i alla fall. Så för att visa att portalen fungerar så sätter jag dit lite Eye of Enders. Det var allt för den här veckans sid. Jag vet att den var rätt kort, men ja, om ni vill kopiera sidan så finns den också i description. Tack för att ni hittade. Hej då.